och var de står. Så får jag och får jag att sjunga pojkar. Jättemycket barn. Här tror jag det kommer någon med en liten önskelista. Maja, kan du gå och hämta den listan? Vill du hämta den listan där? Där. Ordningen. Det gäller ju att inga tömtelister försvinner, vet ni. Det vore ju illa. Jag tänker inte läsa de här, utan det får tomte för att göra. Då kan jag sitta och ha mysigt med hennes. Är ni med allihop? Och ringer chaufför. Innan han också blir alldeles osynlig och försvinner tillbaka in i sin djungeltavla. Under tiden hjälper prins Bus, Labolina och busarna hela. Så skulle man kunna göra nu. Och höga fina blommor. Den här natten är den långa natten före julafton. Natten som är så mörk. Han ser nu ut. I festsalen är kungen mycket bekymrad. Hur ska jag få upp stjärnan i toppen? Men vad konstigt, den sitter ju i era stjärnan alldeles av sig själv. Så fint, högt upp i granens topp. Det är jag, ropar stycket Laban. Jag har satt dit stjärnan. Men kära barn, vart är du? Laban, vart är du? Då var sagan slut. Var det en bra saga? Köpa lotter här borta med Gunnar Johansson Statistlotteriet. 50 kronor, jättefina vinster. Din sin önskelista till tomtemor eller tomtefar. Kan du skriva en sån, skriva namn och adress och så önska någonting som ni gärna skulle vilja ha i julklapp. Så ta chansen. Goodbye! Och start till Hawaii!
tillsammans med Miss Pig. Ja, det är alltså det gamla kristallspråket. Men man vänder sig har man kinkan bak. Det var väldigt tidsatt där. Det är varmt. Marco Filippo.